Kristoffer Fjellner, du är Nya Moderaternas andra namn i valet till Europaparlamentet den 25 maj. Berätta lite mer om dig själv. Jag är 37 år gammal, jobbar i Europaparlamentet idag i utskottet för internationell handel, för frihandel i Europa och i utskottet för miljö, folkhälsa och livsmedelssäkerhet, för en bättre miljö. Hur gör Nya Moderaterna skillnad i Bryssel? Egentligen precis på samma sätt som vi gör skillnad i kommuner, landsting och i riksdagen. Vi moderater, vi håller hårt i skattepengarna, prioriterar kärnverksamheten, bråkar med byråkrati och politisk klåfingrighet. Och det gör vi oavsett var vi är någonstans. Oavsett om det är Skövde eller om det är Bryssel. Vilken är Europaparlamentarikens viktigaste uppgift? Just nu tycker jag nog nästan att det är att prioritera grundidén med Europasamarbetet. Europasamarbetets viktigaste kärna är ju frågan om fri rörlighet för människor, varor, tjänster och kapital, den inre marknaden. Vilka frågor kommer du driva om du blir invald för ytterligare en period? Om jag blir omvald så kommer jag nog prioritera två frågor. Det första är frihandelsförhandlingarna med USA, för det är nog det bästa stimulanspaket vi kan få till ekonomin. Det kostar inte en krona, men kan ge en enorm tillväxt. Och den andra frågan är nya klimatmål fram till perioden 2030. För om resten av världen ska följa Europa i det här exemplet och faktiskt göra något åt klimatförändringarna, ja, då måste vi ha en smart klimatpolitik som faktiskt levererar och inte bara kostar pengar. Du brukar säga att det som är bra med EU är gratis, men det som är dåligt är hur dyrt som helst. Har du något exempel? Ja, men det är ju så med Europasamarbetet att nästan allting som är viktigt och bra kostar faktiskt ingenting. Medan nästan allt som är dåligt brukar bli hur dyrt som helst. Och ett av de exemplen är väl kanske just fiskepolitik. Ta frågan om kvoter och hur stora torskar man får fånga i Östersjön. Det behöver vi ha, för torsken vet liksom inte var den är någonstans. Och det kostar inte en krona. Men samtidigt, subventioner till yrkesfiskare är jättedyrt och föga förvånande helt uruselt också.